Hej på er och välkomna tillbaka till en video där jag ska testa en influencers produkt. Och jag måste erkänna att jag är alltså rätt nervös för det här testet. För att det här, det kan gå så illa att jag inte kommer kunna gå ut på typ en vecka minst. Alltså det är väldigt tidigt morgonen, för att det kommer nog ta tag att filma den här videon. Så att jag har inte helt vaknat, så jag ber om ursäkt att jag är typ, ja, ni ser ju. Jag måste faktiskt återfukta mitt ansikte lite, för att det här går inte. Jag ska ju testa en brun utan sol idag. Jag har inte använt en brun utan sol på minst 8 månader. Jag var ju en aktiv brun utan solanvändare, som typ alla andra. Men sen har jag inte använt det på typ 8 månader, för att jag typ pallar inte och bryr mig inte. Men nu har jag börjat den här serien där jag testar influencers produkter. Och då finns det ju då Ida Warg som har gjort en brun utan sol. Så då tänkte jag, jag måste ju testa den. Vad annars ska jag testa, du vet? Så det är precis det jag ska göra idag. Jag är rädd, riktigt riktigt rädd. Ida Warg har ju då gjort brun utan sol. Om man går in på typ Nordic Feel som säljer de här, så finns det 3 stycken olika. Det är en som är en spray, en som är en face lotion och en som är en face and body mousse. Och jag använde alltid mousse när jag höll på med brun utan sol. När jag skulle beställa brun utan solen så var det bara sprayen som fanns kvar. Alltså jag hade jättesvårt att hitta brun utan solen, utan det var bara sprayen jag hittade. Så vi får se hur det här går. Jag ska alltså använda den här då, sprayen. Och som sagt, jag använde alltid mousse tidigare när jag höll på med brun utan sol. Så att jag är inte så erfaren kring spray, men vi får se hur det här går. På Nordic Feel så kostar den här 139 kronor. Så att jag tror att det är rätt bra, jag vet inte. Coco Brown använde jag bland annat. Och den kostar typ 89, tror jag. Så att den här är ju lite dyrare. På Nordic Feel så har den här faktiskt 5 stjärnor, medan moussen har 3,5, så att det vådar ju gott. Och detta är då 150 ml. Jag ska gå och kolla vad jag har för brun utan sol. En Coco Brown, the one and only. Ja, det är 150 ml. Jag är inne här och kollar lite betyg och så här recensioner på vad folk har skrivit. En Magdalena säger att den funkade jättebra, den var lätt att applicera, luktfri och gav en jättefin färg utan att kladda av sig. Det låter ju nice. Jaha, det var bara den. Det fanns bara den här recensionen, okej. Okay. Ja, låter bra. Här har vi i alla fall pjäsen. Den är då 100% vegansk. Den är doftfri. Den är cruelty free. Allergicertifierad. Det låter ju dunder. Kan inte bli bättre. För det här testet så hade jag tänkt att jag ska utgå från den här beskrivningen, hur det rekommenderas att man använder den här, och se liksom ifall det ger något resultat. Det står så här: ger ett vackert solkysst resultat. Vad är en solkysst? Ja, på bara 3 timmar med hjälp av naturligt socker. Sprayen är lättanvänd och det givna valet för dig som vill ha en perfekt airbrush look. Parfymfri och avger inte heller den typiska brun utan soldoften. Passar alla hudtyper, återfuktar i 48 timmar, 100% vegansk. Låter ju bättre än någonsin, eller hur? Det rekommenderas då att man ska ha den här på i 3 timmar. Utifrån mina erfarenheter av brun utan sol så kommer ju det inte göra någonting. När jag använde så här brun utan sol, då sov jag med dem. Så att då var det liksom minst 8 timmar jag hade på den på huden innan jag duschade av. Och det här ska bara vara på i 3 timmar. Jag vet inte alltså. Det låter väldigt skumt. Håll i flaskan och spraya i handsken. Applicera med snabba, svepande, cirkulerande rörelser över huden. Undvik att applicera produkten i eller direkt runt ögon, mun och öron. Nej, men jag tror att det var allt vi behöver veta om den här. Vänta, va? Varför ser det ut som att den är använd? Ni måste se detta! Vad 17? Alltså det ser ut som att den här är råanvänd ju. Det är ju liksom orange på den. Tänk värsta, så har den här använts redan. Jag ska ta och applicera den här nu. 1 lager. Så som beskrivet, så som det rekommenderas att man ska använda den här. Och sen så återkommer jag efter det och liksom så här tycker till om hur det gick typ. Jag kommer inte filma under tiden jag applicerar detta, för jag måste vara naken för det. För att det ska bli bäst resultat. Tänk värsta, så blir det fläckigt och kaos, och så kommer det inte gå bort. Det är tisdag idag och på fredag ska jag liksom åka till Karl. Jag kan inte vara fläckig då och orange. Det är ju liksom
alltså mardrömsscenariot. Det här är verkligen allt för er. Jag skulle inte ha gjort det här om jag inte var en YouTuber. Jag skulle inte ha gjort det här annars. Då hade jag varit lika vit som jag är nu. Alltså kolla, jag är ett spöke, men jag är stolt för att vara ett spöke. I don't care. Det är det som är så chill. Men nu gör jag det här för YouTube. Oj, oj, oj. Okej, nu har jag applicerat brun utan solen och som ni ser, alltså det är ingen color guard whatsoever. Och det är så otäckt. Appliceringen, alltså den gick bra. Jag hade ju handsken sprayad i och sen liksom applicerade jag. Det var inget konstigare än så. Det är ju ingen color guard, så jag vet ju inte helt om jag applicerat överallt. Men sen, jag är ändå rätt van med brun utan sol. Så jag tror ju ändå att jag har gjort det rätt bra. Nu har jag i alla fall dratt igång en timer på 3 timmar. Så att då ska jag ha på den här nu i 3 timmar. Och sen så får jag liksom återkomma innan jag ska duscha och sen efter jag duschat. Det känns ju inte som att det kommer bli någon skillnad, to be honest. Det här känns väldigt underligt faktiskt. Ah, kära någon. Men alltså det känns inte klibbigt. Vilket är gött. Alltså lite är det alltid typ när man böjer benen, typ i så här benväcket. Då är det lite, men med andra bruntansol jag använt så är det ju betydligt klibbigare. Nu känns det ändå som att jag kan så här function rätt bra i 3 timmar. Jag var ju dum och lad här i ansiktet också. För att det är liksom skitfult om man har så här rand här. Så vi får se hur det går, för det rekommenderades ju inte att man skulle ha det nära ögon och öron och allt sådär. Så vi får se om jag typ dör av all gas eller vad det nu är. Alla kemikalier i den här produkten. Jag tänker väl att det är väl lika bra om jag utsätter mig för det så att ni inte behöver göra det. Ifall det går fel, det vill säga. Nu kommer posten. Gött. Whatever. Alltså jag är ju lite såhär, ni märker på mig, jag är lite nervös. Jag har inte använt bruta sol på länge. Jag vill ju inte bli orange och jag vill inte bli fläckig. För då kommer det ta fett lång tid att få bort det där. Och jag ska iväg som sagt i helgen. Och då vill man inte se ut så. Tro mig. Alltså jag är ändå så att jag inte riktigt bryr mig. Alltså jag är ju jätte blek. Jag bryr mig liksom inte om det. Det här är verkligen bara för en kul grej så. Visst, det hade ju varit nice om man hade pigment. Men det har ju inte jag. Det är inte så att jag har någon komplex över det. Jag bryr mig verkligen inte egentligen. Jag vet att andra är så här jättenojiga och måste hela tiden använda brunta sol för att de tycker att det är så fult att vara blek typ. Men jag så här. Och. Det är min inställning så här. Och. Who cares? Nej, men nu börjar färgen komma! Ah, vad rädd jag blir! Okej, alltså jag sitter här vid datorn. Det är fortfarande så här 2 timmar och 24 minuter kvar. Så att det är ett bra tag kvar. Men jag sitter här och kollar på en Tiffany Karlsson som också gör det här testet på den här brun utan solen som jag har. Det är samma spray då. Och då ser jag att Ida Varg har kommenterat under den videon att man ska inte skrubba sig innan egentligen. Och det har inte jag gjort. Och sen så står det att du inte behöver duscha av den. Ska den här typ bara ligga på då? Är det typ så här, nu är det inte en body lotion, men ni fattar grejen att body lotion duschar man inte bort. Är det typ som det här då? Är det samma grej? Men hur ska jag då veta när resultatet är fullbordat eller vad man ska säga? Alltså jag vet inte, hur ska jag göra nu? Jag fattar inte. Åh, jag blir stressad. Det känns som att jag typ så här har något tickande bomb på min kropp så här, som kommer bli orange liksom. Tjoho. Okej, nu har det gått 3 timmar. Can you tell? I don't think so. Det kanske har... Varför syns det jättemycket i kameran och inte för mig? Vänta, nu blir jag jätteförvirrad här. Och varför? Alltså, jag har så mycket frågetecken. Det har ju definitivt hänt någonting på mitt ansikte. Men det har ju bara hänt någonting på mitt ansikte. Kolla ni halsen liksom, vad 17? Vad 17? Det är 2 helt olika färger. Det har ju hänt lite, alltså lite färg är det ju, men det är ju inte mycket att hänga i granen. Det står ju liksom på flaskan så här: ger ett vackert solkysst resultat på bara 3 timmar. Solkysst, where? Alltså jag tror ju absolut att om jag går och duschar nu så kommer ju allt försvinna. Det kommer ju vara tillbaka till noll. Alltså lite färg är det ju, men alltså det... Jag vet inte. Jag tänker liksom, det har ju redan gått 3 timmar. Då kan man väl lika gärna låta det bli värre typ, tänkte jag nästan säga. Se vart det hamnar lite så. Men alltså det ser ju inte fläckigt ut ändå. Alltså om ni hade frågat mig för 8 månader sedan hur jag vill ha min brun utan sol, så skulle jag vara det mörkaste av det mörkaste. Men nu är det så här att jag vill bara ha lite skillnad. Det är ju det. Så att typ min foundation passar. Det står ju på den att den är fragrance free. Alltså att den inte har någon lukt. Och att den inte avger den typiska brun utan soldoften. Det står ju liksom klart och tydligt så. Men det stämmer inte. They're lying. They're lying.
Det här doftar brun utan sol. Vi låter väl testet fortsätta, tänker jag. Det är bara att hålla ut. Det har gått 4 timmar och 20 minuter. Ja, och jag vågar inte ha på det mer. Jag får panik. Alltså jag hatar såna. Nej, jag stänger av den här nu. Jag vill inte ha på det här mer. Oj, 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 oj. Jag fick färg. Alltså såhär, jag blir lite såhär, det är en skräckblandad förtjusning. Jag är rädd, jag vill inte se ut som en apelsin. Det är den liksom. Så jag känner att det här måste av nu. Men alltså jag är väldigt förvånad för att det är verkligen inte fläckigt whatsoever. Alltså jag känner såhär att jag måste duscha. Jag kan inte bara låta det vara på som det stod i den här kommentaren. It's not gonna happen. Jag ska duscha för jag vill stoppa den här processen nu. Hörrni, jag går och tar en dusch och sen så hörs vi sen. Okej, hörrni, jag är nu tillbaka från duschen och det stannade väl kvar en hel del. Lite har ju försvunnit. Alltså det finns ju lite olika typer av personer när det gäller liksom brunt utan sol. Vissa är ju på den skalan där man är jätteorange och mörk. Och har det mörkaste av det mörkaste. Och sen finns det ju de som är lite så här som jag nu känner att jag vill inte ha så mycket. Och det här är ju inte så mycket. Så jag känner ju ändå att det är rätt bra. Alltså jag är faktiskt skitnöjd. Det blev inte så mycket utan det är lagom. Lite färg liksom, det behöver jag. För att jag hade ju liksom ingen färg innan. Men nu har jag i alla fall lite färg. Från att vara jätte negativ till att jag faktiskt är väldigt nöjd. Den har ju bara varit på i typ 4 timmar. Men ändå att jag har fått ett väldigt bra resultat. Ett resultat som jag är väldigt nöjd med. Alltså andra kanske inte alls tycker att det här ser bra ut. För att de vill ha det ännu mer. Men jag vill inte ha det så mycket, det är ju den liksom. Alltså det luktar ingenting nu faktiskt. Utan det var mer när jag hade den på. Då luktade det väldigt mycket brun utan sol. Men nej, nu gör det faktiskt inte det. Oj, oj, oj. Det här blir ju bara bättre och bättre. Nu plötsligt börjar jag gilla den jättemycket. Okej, this is weird. Vad ska vi ge den här då? En 4 kanske? Jag vet inte varför det inte blev en 5, men jag kände att 4 låter väl bra. Alltså mina händer dock är lite off. Det blir ju alltid så. Jag trodde inte att det skulle bli en färg. Så att nu blev det lite så här. Sådär. Men det kommer ju försvinna när man tvättar händerna. Men jag har haft det mycket, mycket värre. Och jag har sett mycket värre också. Så att det här är inte mycket liksom så. Det är inga större problem. Det här är dagen efter. Och jag måste bara berätta en sak som hände. Jag är väldigt såhär nöjd över resultatet och sådär. Men, alltså det hände en grej på kvällen. Som har gjort att jag typ ärligt talat inte vet vad jag ska tycka om den här produkten. Och jag vet ärligt talat inte om jag kan ens rekommendera den här. Även för jag är nöjd över resultatet så. Jag fick i alla fall allergi av den här produkten. Och jag får aldrig det av någon produkt. Alltså aldrig hela mitt liv har det hänt att jag har fått... Alltså blivit, vad säger man, att jag har fått allergi helt enkelt av en produkt jag använder på min kropp, i mitt hår. Eller ja, det är ju kroppen, ja men ni fattar, det har aldrig hänt innan. Det var ju så att jag filmade videon och jag var nöjd över resultatet såhär. Men sen på kvällen märker jag såhär hur det kliar på min kropp. Så då lyfter jag upp tröjan för att kolla vad det är. Och då har jag alltså liksom fått allergiutslag. En är liksom såhär på sidan av magen, typ vid revbenen. Jag kan lägga en bild här och det ser typ ut som... Alltså det ser typ ut som myggbett typ. Det kliade och det liksom svullnade upp runt alltså utslaget. Och sen så var det även på svanken så fick jag typ 3-4 stycken sådana på rad. Det var så här fett himla konstigt för det var, alltså jag har aldrig fått så här allergi av en produkt innan. Jag tog allergitablett och då gick ju det här bort. Så att uppenbarligen... Det var ju något i den här produkten som gjorde att jag fick allergi mot det. Så att nyss i videon så var jag skitpositiv till den här produkten. Men jag vet inte om jag ens kan rekommendera den här produkten nu om man får liksom så här allergi och utslag av den. Alltså det är inte nice. Alltså det funkar ju inte, så ska det inte vara. Den är liksom allergy certified. Alltså allergicertifierad. Och när jag googlar på det så står det allergy friendly is labeling products which have been put through and have passed standardized testing. Och när man sätter en sån här label på produkter så menar det då att de här produkterna har gått igenom de här testerna och har klarat de här testerna helt enkelt typ på något sätt. Are you sure? Alltså jag vet ärligt talat inte mycket om det här. Men det enda jag vet är att jag fick allergi av den här. Och jag vet inte om jag vill såhär rekommendera folk att köpa den här för att sen
möjligtvis få så här konstiga utslag. Alltså så här, man får väl avgöra själv om man vill testa den eller inte. Och sen det är ju så att jag tror inte att alla liksom som testar den här får utslag av den och får allergi. Men jag fick det och därför vill inte jag rekommendera den. För att det jag hade, mina utslag, alltså det var ändå inte så mycket och det var inte så allvarligt. Men jag vill inte så här tipsa någon att köpa den här produkten och möjligtvis få det ännu värre än vad jag fick. Alltså nej, det tänker ju inte jag göra. Så att, ja, det är väl lite så jag känner. Men ta gärna och gilla videon om ni tyckte om den. Och jag gör gärna fler videos där jag testar influencers produkter. För jag tycker att det är en kul grej. Och jag hoppas att ni tycker detsamma. Och glöm inte att prenumerera och klicka i klockan så att ni får notis varje gång jag lägger upp en ny video. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!